Truppen samlar, chefen. Bra jobbat, sergeant. Okej, då sätter vi igång. Det brinner i knutarna. Ni hör det, pojkar. Så rör på plasten. Bullseye. Vilket flyt. Bra jobbat, killar. Wow. Oj, imponerande. Oh, jag kan knappt vänta. Andra hållet, Rex. Du, Slinky. Långt pass. Skynda på. Ja, älskling. Jag är trött i armarna. Åh, toppen. Där fick jag ryggskott. Vad håller du på med? Övervakar arbetet. Ja, ja. Rulla på nu. Rulla på nu. Se upp, kammer. Ja, Jesse! Inte så illa, va? Kolla bara! Och ni som var så oroliga. Sa jag inte att det skulle bli snyggt, va? Bas, vad katten har du håll hus? Nej, förlåt, Woody. Jag var uppe hela natten och jobbade med lite grejer. Inget att snacka om. Vanligt vakuumformat polykarbonat med högglanslack för att lyfta fram länken. Våran har belysning. Ja, oh, just det. Det är så typiskt. Ja, kom igen nu, Woody. Gör det du. Okej, visst. Där satt den. Och det där är imponerande. Ja, det blev faktiskt rätt tjusigt. Ah, jag skulle ha gjort precis likadant själv. Jag såg det där.